Jag befinner mig nu här i Svartböle by, 10 km norr om Liklax. Här pågår besynnerliga saker, det kan man lugnt säga. Det är lite svårt att förklara, myndigheterna har inte riktigt situationen under kontroll ännu. Men ja, som många av er kanske har hört på nyheterna redan, så stannar alltså tiden här i Svartböle i tisdags. Medan vi andra lever i söndagen den 26 julannandag, så skriver alltså Svartböleborna fortfarande tisdagen den 21, för sjätte dagen i rad. Ingen vet riktigt vad som hände eller vad det beror på. Vissa menar att det beror på solfläckar, andra skyller på någonting i dricksvattnet, och så finns det de som menar att Svartböleborna helt enkelt är helt och hållet från vettet. Fel i huvudet, lamporna lyser men ingen är hemma, hissarna går inte upp till översta våningen, fläktremmen slirar svårt. Hur är det, Anton Ludvik, du bor här med din familj? Ja, jag vet. Ja, alltså, ja, tiden den stannar här i tisdags. Hur känns det här egentligen? Nå, du vet hur det är när det strömmar och brått, när det stormar och träd faller på elledningarna och det blir mörkt och frysen tinar. Du vet hur det känns. Ja. Nå, det här är nog ungefär lika, bara att helt annorlunda. Men alltså, tisdag, vad menar ni egentligen? Det är ju söndag idag, den 26, julannandag. Nå, ser du, det är ju just det som det inte är. Jag har nu vaknat upp 6 månader i rad och det har varit tisdag varenda en morgon. Samma program har kommit på TV, samma tidning har funnits i postlådan varenda en morgon. Titta nu här på min klocka, vad visar den för datum? Nå, onekligen visar den den 21, men din klocka, den har nu bara stannat. Nå, det är vad du tror det, ja, men ta och kolla nu på din egen klocka, vad visar den för datum? Nå, 26 förstås, vänta, jag ska kolla, den här visar, kolla nu här att den visar att, va? 21, det här kan inte vara sant. Vad var det som jag sa? Nå, du ser vad jag menar. Vi sitter fast i tisdagen här och vi skulle nog vilja be alla som lyssnar om hjälp, för situationen börjar faktiskt bli ganska desperat. På vilket sätt då? Nå, de flesta här i Svartböle så jobbar ju då på den här rullgardinsfabriken och den har lönedag den 23. Medan många måste betala hyran idag den 21, så ni förstår att många börjar ha slut på pengarna när hyran ska betalas varje dag, som alltid är tisdag, och lönedagen som är på torsdag alltid är i övermorgon. Ja, nu det där låter ju onekligen ganska invecklat och väldigt besvärligt. Ja, hör du, säg inte annat. Plus att det är vintersolstånd idag. Vi har alltså årets mörkaste dag varje dag. Plus att min svärmor kom igår. Hon ska åka hem imorgon, men det är ju aldrig imorgon. Och så kommer ju inte julen heller. Fattar du att vi lider här? Hör du har nog fel i huvudet, du, Anton. Nu tänker jag inte stå här och lyssna på det här mer. När går nästa buss tillbaka till Liklax? Ja, den går imorgon, den. Okej, men då vänta. Va? Imorgon? Just det! En dag står vi alla där, utanför kasernen, väntar på att få en stagga i handen. Tommy! Det här handlar om Tommy. Tommy är kanske en misslyckare, men han blir en karl. Tommy säljer sprit åt små barn. Han sover hela dagen, han bor med sin mor och bror. Ja, just sin bror. Snart så fyller Tommy 25. Han borde skaffa don, men ligger helst kvar i sängen. Sin egen säng. Men nu kan han inte smita. Nu är det dags. Det kom ett brev från staben, så nu händer det strax. Det stod i brevet, till Dragsvik ska du snart. Min jävla far! Ett halvt år kvar! Armén gör dig till kar! Snart flyger håret!
för! Armenier är ditt kvar! Men Tommy blir en dålig soldat! I Ekenäs park, där köper Tommy knark och sprit. Just det, hemlagad sprit. Snart övar Tommy med skarpa skott. Men man siktar inte bra än om man knarkar. Har rökt räck och sup i tre dagar. Tre hela dagar. Men man ser syner, blir det bara besvär. När jävlarna man driver bort med stormgevär. Man ser en häxa och en ljusblåtat. Oj fan, det var en sergeant. Ett halvt år kvar! Armén gör mig till tar! Du kommer hem med bara en fot kvar! Armén gör dig till tar! Armén gör dig till tar! Ska du veta? Oj! Han sköt ner fem och Ekos i sjukhus blev hans nya hem. Bara ett halvt år kvar. Armén gör dig till kar. Du var från vettet med ditt försvar. Armén gör dig till kar. Ett halvt år kvar. Armén gör dig till kar. Och bara syns färgen livet du tar. Armén gör dig till kar. Ett halvt år kvar. Armén gör dig till kar. Men morsan din, hon har ju en son kvar. Armén gör dig till kar.